allihopa och välkomna till en ny video. Jag befinner mig återigen på Kallfors golfklubb och på deras sexhålsbana. Och den här videon är också i samarbete med South Golf Stockholm som är då, liksom de har boende, de har en 18-hålsbana, de har en 9-hålsbana och en korthålsbana. Det är helt sjukt. Så vi bor här i 2 dagar, vilket är underbart. Som ni ser i titeln så ska jag springa den här korthålsbanan. Jag sprang ju en 9-hålsbana i höstas nere på The National. Under 21 minuter, men det var långa partier. De här är ganska korta. Så jag tycker att jag borde kunna lösa det här i alla fall under 10 minuter, mål under 6. Mellan 6 och 10 minuter. Så jag har med mig 2 klubbor, putter och min 54 grader. Och jag får bara springa röven av mig. Så fort när jag slår, då börjar tiden. När jag träffar sista hålet i hål, då stannar tiden. Så för hål 1 är 45 meter. Åh herregud, ångest. Och inte så långt kanske. Okej. Okay. Mm. Oj, så bra då. Eller inte. Ah, så blött. Ah. Oj, det var katastrofslag. Jag hade mer fokus på att jag faktiskt skulle springa efter. Oj, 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 oj. Men gud. Förra gången på Ljunghusen. Åh, herregud. Otroligt dålig buggy. Okej, jag ska absolut spela bättre. Senast på Ljunghusen. Alltså, då spelade jag ändå bra. Okej, blött har allt. Jag kommer inte ihåg vad jag spelade. Hål 2. 80 meter. Jag är också helt obevärmd innan. Åh nej! Åh min god! Åh gud! Åh nej! Bunker! Men det spelar ingen roll vad jag får för resultat. Åh fy fan. Okej. Åh fy! Jättenöjd. Vi krattar sen. Ja! Två hål! Två av ett par, katastrof. Hål 3, 60 meter. Okej. Också hade bunkrar. Kör! Den är över. Byxor och åker ner. Okej, koncentrera mig. Här är ingenting klart. Ja. 2 över. Efter 3 hål. Åh gud. Hål 4. 70 meter. Oh my god. Okej. Men gud. Alltså man håller på att experimentera med sin jäkla sving. Och då kommer ner med jätte öppet klubblad. Jättedåligt. Okej. Jättenöjd med det slaget.
5 meter. Hur går det för dig, Gustav? Oj, vad dåligt. Ja, det är ju bra. Jo. Backspin, va? Yes! Oh. Nu är springet hål 6. Åh, min putter. Nej! Nu går jag ut för här. Det var jättedåligt. 6 minuter och 16 sekunder. Så det var bra löpt, men jäkligt dålig golf alltså. Jag måste absolut stå och träna här mer. Och det är det som är så nice här på Kallfors. Att den här finns. Och bara stå och liksom öva wedgear för sånt här tränar jag aldrig. Men ja, det här blir resultatet. Katastrof. Testar det här nu också ut på Kallfors. Se vad er tid blir. Förmodligen bättre score än min. Men jag tror inte mycket bättre tid. Hej då. Det var alldeles för enkelt att springa den där korthållsbanan. Så nu ska vi springa 2 hål på Kallfors 9-hållsbana. Och nu ska jag... Jag har inte haft så bra järnslag. Så nu ska jag ändra lite min sving. Let's go! Det här hålet var 150 meter. Jag slår med järnfemma. Spring! Eller vad säger jag? Kör! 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 Yes! Den är på grejen! Så ramlar man. Jag vet ju att Tea Party kör ju speedgolf. Ja. Det finns någon sån här speedgolf-SM liksom. Du har ju vunnit det. Nej. Fasiken! Jag måste också lämna klubben. Jag ska köra drive då. Oj. Ja! Kör den här tiden bara.
vad fint. Där håll. Oj, vad blött. Åh, vad äckligt. Åh, fy. Okej. Aj. Åh, fy, vad blött jag är nu. Jävla slag. Årets bästa slag. Nej. Nu är bra. Där går vägen. Det var bäst slag då. Ja, det var det. Slog ju inte jättemånga driver. Men några i alla fall. Ja. Ja, jag löptränar inte så mycket. Och kör mest, med ski, rodd, airbike-gymmet. Så det här blir bra, okej, jag måste ha ökat tempot. Åh, jäklar. Jag måste springa i vägen. Vart går vägen? Oh. Det här är katastrof. Ja, oh, vägen går. Ja, 54. Tänk att slå för vattnet. Jag spelade på trean längre än på fyran. Ja. Sjukt! Vad säger ni? Ska jag kvala in till speedgolf SM eller? Jäkligt jobbigt. Ja, vad tycker du om att springa och spela golf samtidigt? I och med att jag nu har blivit en långsam puttare så är inte det här jättebra för min golf liksom. Men det var en otrolig drive. Helt okej järn där borta. Det finns par här. Dåliga wedgar. Men det kanske var kul för er att titta på och kanske inspirerande till att springa själva där hemma. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. Glöm inte att köpa tummen upp. Det hjälper oss supermycket. Så ses vi igen på söndag. Hej då.